Hej på er. Ja, då har min semester börjat. 2,5 vecka. Ska vara här nere i Torrevieja. Har varit, kom för någon, ja, här är 2 timmar sedan något jag landade. Vi har hunnit käka och gjort oss i ordning. Jag har, ska göra en test här och göra en vlogg istället för min blogg. Kasa Kraft i Torrevieja som jag har haft sedan 2016. Jag ska ha kvar den, men jag ska göra det här en test och se vad jag tycker om detta. Just nu så stack Raje iväg till frissan. Han behövde klippa sig lite. Han såg rent för jäklig ut. Och sen ska vi ta en liten promenad i det här faktiskt rätt så dåliga vädret som är här. Till skillnad mot vad det var när jag lämnade Sverige. För det var strålande sol. Men vi får se hur det blir. Så häng på. Hej hej. Hallå. Då var vi på väg ner i våran fina hiss. Si. Och ska gå ner en sväng och titta då. Som sagt var ner vid vattnet. Väl påklädda. För här som sagt var är det ju ingen värme. Ja. Nyklippt. Ja. Då går vi. Oj, jag vet inte om ni ser det att det slår i vågorna. Paparazzi. Paparazzi. Oh, det är den gatan längst bort. Denna gatan. Ja. Slå fina vågor. Lite blött på. Så, lite mer. Och det börjar bli bra. Oj, där har de fått upp en liten mur. Ja, säkert. Du förstår, för det är terrass där. Överallt så håller de på och bygger och renoverar och så det händer verkligen mycket här nere just nu. Det är en byggboom kan man säga. Vad sa du? Ja. Okej. Min lägenhet är säkert. Nu skulle jag inte vilja bo så. I markplan. Så. Då var vi framme. Så här långt har vi ner till Medelhavet. Som är lite i uppror. Så. Ser det härligt ut? Det är sol hemma i Mellerud. Det är det.
det. Ja. Kanske. Ja. Som sagt var att när man åker till Torrevässjö så känns det som att jag inte rekommenderar mars månad precis. Jag har förstått att det har varit väldigt dåligt väder länge här. Nu, ovanligt dåligt alltså. Vi har ju varit här nästan alla årstider. Eller alla årstider. Och jag kom ju visserligen nyss då, men jag har ju varit här nere ett tag och det var, man har aldrig haft så dåligt väder. Ja. Vad tror du? Ska vi gå upp? Ja. En tvärgata. Nu ska vi gå upp på våran gamla gata där den andra lägenheten låg. Där har vi gått många gånger. Går man upp här vid Soroja. Gamla lägenhet, eller ja, här uppe, 600 meter upp på den andra gatan. Det är en gata till vi ska upp då, va? Det är nästa rörelse. När vi kom igår och åkte in så såg vi en affär där de hyr ut det kommer en bil till där borta sådana här elsparkcyklar. Vi ska gå dit och titta bara nu om vad det kan vara. Där har vi åldrar. Ja. Jag tror vi pausar en bit här till vi kommer lite längre upp sen. Nu är vi framme. Ja, här är det minsann. Kan du hyra såna här? Det är ingen personal alltså, utan man skannar koden. Skannar koden, ska få den här. Hopp. Ja. Jag ska ta ett kort här. Vi får se här. Ja. Då går vi ner till vackra stranden igen. Men det kan ju vara bra att veta att det går att gå dit och en kackerlacka. Äckligt. Jag vet inte om den syns. Måste man nog zooma. Det vet jag inte hur jag gör den. Med den här. Ja. Så. Så ska vi ta och hyra en dag om det blir någon dag med. Ja, men det är inte säkert att vi. Nej, det är klart, men det är positiva inställningar. Ja. Men de säger ju det här ska hänga i. Ja. Men den dagen det blir lite finare väder så kan vi ta en tur med det. Testa. Ja. Det är bra. Ja. Så, okej. Okay. Ja, det var väl för väl för den hunden. Ja.
Så. Då var vi här nere igen. Det är ju inte direkt som man vill sätta sig och ta en tapas och något kallt att dricka direkt. Det var vinter. Ja, det, ja. Den heter något med Egypten, den dras något. Så är det. Men gubbarna roar sig på stranden i varje fall. Härligt. Här blåste det inte. Okej. Okay. Jag vill så gärna att visa att det faktiskt... Jag ville du inte det? Det kunde vara solen där. Ja. Titta, här uppe kommer solen lite. Herregud, nu går vi en droppa från taken och så, men solen kom. Fantastiskt. Försvann den? Solen? Herregud vad varmt det blev. Känner du inte det? Jo. Menar du? Vadå? Du får snart vada. Vada? Jag vet inte om det är mycket regn, vatten här. Lite grann. Ja, det kommer lite faktiskt ändå. Vi kan gå över där, det är det. Ja, ja. Det rinner uppifrån. Fan också, det är mer vatten än vad det ser ut. Så. Det är de här trottoarerna. Det här är rent livsfarligt när det regnar. De blir så halkiga. Så opraktiskt. Så. Gracias, senor. Harajen. Det regnar. Asså? Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Ska vi hitta på något roligt? Vad brukar du göra när du sitter här nere och det regnar? Ja, nu måste jag. Som hon säger, järn på kaféet. Då kör jag först ena hållet med tummen. Och sen kör jag andra hållet. Det ska nog få tiden att gå. Säger du så?